Jag skulle vilja... Vi måste nyansera det. Vi måste nyansera begreppet. Låga förväntningarnas rasism går ju ut på att man har lägre förväntningar på olika människor beroende på kultur, etnicitet. Eller geografisk tillhörighet, till precis. Exempel norrlänningar eller glesbygdsbor. Just det. Och det är oftast av välvilja. Missriktad välvilja. Kan ni ge några konkreta exempel på det så att vi är tydliga? För mig var ju, jag tar ju alltid upp det här med Lars Vilks och Charlie Hebdo i Frankrike. Att våldshandlingarna mot dem förklaras med att ja, men, de här människorna, de förstår ju inte skämt, de förstår inte satir. De klarar bara inte av det. Så vi måste respektera dem, annars kommer de att döda oss allihopa. Och då menar vi muslimer? Vi menar muslimer. Mm. Och du har ett annat jättefärskt exempel. SSU här i Skåne, så har ju många företrädare, de hade ju släppt några dokument, de hade diskuterat det här. Att, när det var en debattartikel från 2011 redan, de hade haft den här diskussionen så långt tillbaka, där en företrädare för SSU, jag skickar ju den för dig, där han sa att människor från andra delar av världen som kommer till Sverige, man måste liksom fasa in dem väldigt långsamt för att förstå. Han skrev inte rakt ut, men eftersom de kommer från så här inte fullt utvecklade civiliserade länder, så liksom man kan inte kasta det här i knät på dem på en gång med HBTQ och sånt. Och frukterna av det där skördar de ju nu då i den här debatten som har varit. Jag tror att de skickade kanske en fel signal där 2010-11. Fast alltså, det resonemanget kan jag ändå köpa till en viss del. Alltså att man behandlar olika i början, men målet är att behandla lika sen. Men hur länge ska man göra det? Det är 10 000 kronors fråga. Ja. Men man ska vara medveten om att det finns olikheter här, vi är medvetna om det. Målet är att ha en lika behandling, men vi måste behandla lite olika i början. Tror du verkligen det? Jag tror inte att man... Nej, ta separata badtider till exempel. Där är vi lite oense om de grejerna, eller hur? Lite är vi det. Men min poäng är att jag kan gå med. Jag kan vara pragmatisk och gå med på en separation på 4-6 veckor. Där man lär tjejer och flickor, kvinnor att bada och simma. Men också under de veckorna ska man... Målet ska vara att man ska långsamt börja lära sig simma med alla andra. För att... Alltså, då behandlar vi olika i början för att sen behandla lika. Det kan jag gå med på. Men det vi har gjort idag i Sverige är att vi har bara separerat, kortsiktigt. Det finns liksom ingen konsekvens tänk på vad som händer efteråt. Jag tror att det finns ett brittiskt uttryck som heter squeaky wheel gets the grease. Alltså det hjul som gnisslar mest, det är det man smörjer mest också och först. Och i Sverige så har vi ju skapat en kultur som är en slags... minoriteternas diktatur, där alla minoriteter och särintressen ska liksom nu stå först ledet samtidigt allihopa, och det funkar ju inte. Och jag hade en debatt för några år sedan med, vad hette han, Sebbe Stax i Kartellen. Han var uppe i Östersund och spelade, och så hade han, jag skulle spela på samma festival, och så sa jag till arrangörerna att eftersom en band med dem har en bror som är polis, så vill inte jag stå på samma scen som Sebbe Stax, för han har skrivit de här skjuten snut och du vet de här texterna som var oerhört polisfientliga. Så då arrangerade, då var det en kompromiss att de arrangerade en debatt mellan oss, och så var det Diamant, nej vad heter hon, nej inte, Ametista, vad heter hon? Asordigan. Ja, hon skrev ju för GP då, eller nej? Hon skrev, hon var krönikör och hon var, jobbade på SR. Det var hon som twittrade att Jan Josefsson lika gärna kunde komma ut som nazist på en gång. Jag tror att det var hon som twittrade, blev en grej om det där. Så hon var debattledare. Och då sa hon, minns jag, att men Jens, vi kan inte ha ett samhälle där inte minoriteterna får bestämma. Hur skulle det se ut? Och då var jag så här, men vad är inte en demokrati per definition att majoriteten bestämmer, like it or not, men det är väl det som är så. Men menade hon bestämma helt och hållet? Eller nej, det tror jag inte hon gjorde, men ha ett väldigt stort inflytande. Det var någon specifik fråga vi pratade om där. Sebbe Stax såg livrädd utan bara satt och tittade på oss här. För vi tog över där lite igen. Så det kommer att handla om något annat. Men den här minoriteternas diktatur, sen dess, jag tycker att det har slagit igenom fullt ut. Och jag är inte så säker, jag tror att man hamnar i ett sluttande plan om man tänker som Mustafa och jag kring det här med badtider och sånt, utan antingen så är man väldigt tydlig från första dagen, för att om man inte är det, då kommer någon att komma och säga, men de fick ju göra så här, då måste vi få göra så här med vår grej. Så. Jag tänker att det finns ett liknande resonemang kanske att besöka kring
Stadiums Burkini-kampanj. Så låt oss prata om det också. Precis. För det är ju högst relevant. Mm. Stadium gick ut med en burkini, alltså en simslöja. Ja, våtdräkt skulle man kunna säga. Fast, ja. För muslimska tjejer. Precis. Inte bara för muslimska tjejer. Eritreanska kristna flickor. Mm. Det är en viktig poäng. Det är en jätteviktig poäng. Och förra året såg jag någon siffra på att 40% av de här dräkterna som såldes var inte bara enbart till muslimska flickor, utan det var andra grupperingar som också köpte dem. Tjej på Söder, helsvenska, som i solidaritetssyfte köpte burkinis. Ja, men de gick ut du skrattade med här. Åt det när vi... Det är fan det var, inget bra alls. Jag tyckte, det var roligt. Tyckte det var lite roligt. Ja, okay. Och de gick ut med den här kampanjen. Mm. Och sen så försvann burkinin plötsligt på grund av något tekniskt fel. Och så vissa menar att det inte var ett tekniskt fel. Och så var det rätt mycket tjafs runt omkring det. Och så heter den ödmjuk också. Det, men det väl... kommer vi till sen. Okay, okay. Modesty. Ja, just det. Mm. Och då, där fanns det ju, det fanns ju såklart den här uppdelningen då, de som var för och precis, de som var mot. Sen var det ett par röster som menade att, ja, men kan vi tänka två tankar samtidigt? Mm. Jag vet att jag läste en tweet som jag tyckte att, ja, men det här är åtminstone inte en polariserad idé utan en både och tanke. Jag säger inte att den är rätt, men det är åtminstone en både och tanke. Som var att, kan vi börja här, lite som du är inne på, för att långsamt fasa ut eller integrera eller vad vi nu vill använda för ord för att jobba med normer och förening på något sätt. Mm. Jag tog upp det här med dig sist när vi var här, första samtalet, där jag sa det att om det kommer en flicka från Afghanistan hit och hon har under hela sitt liv täckt hela sin kropp och så när hon landar på Arlanda, då säger vi till henne, välkommen till Sverige, här är du fri och gör vad du vill, men här är en bikini, börja bada med killar nu. Mm. Som från 0 till 100. Det kommer inte funka. Vet du varför? Varför? Jag har en ordvits här, det blir otäckt. Ja, precis. Vänta, är vi i Göteborg idag? Ja, nej, just det. Jag var tvungen. Mm. Ja. Ja. Om man kommer hit som nyanländ en flicka och om man väljer att ta på sig en burkini för att gå och bada på våra badhus med alla andra. Jag menar att då är man på väg att integreras. Mm. Det är ett första steg. Mm. Det ska vi vara glada för. Säger vi att nej, men vet du vad, antingen är det bikini som gäller på våra badhus eller annars får du inte dra på det. Du får inte komma och bada. Då kommer flickorna och deras föräldrar skapa sig en motståndsidentitet mot Sverige. Mm. De kommer att tycka att fan, Sverige pressar oss alldeles för hårt. Men de här nyanserna försvinner i debatten, utan det blir så här, nu har vi sagt upp medlemskaper från Stadium, vilket en del har gjort. Och det blir väldigt polariserat. En del av de här människorna, och nu sticker jag ut hakan lite och säger så här, en del av de här, jag önskar att de kunde säga så här, vi skiter egentligen om de här flickorna är utsatta för förtryck. Det är inte det. Vi vill bara inte se burkinis på våra svenska badhus. För man, det gör oss illa till mods. Precis. Om man säger det, då kan jag ha mer respekt för det resonemanget. Ja, samma här. Istället så gömmer man sig bakom att nej, de blir ju tvingade att ha på sig det här och så vidare. Vilket en del mycket väl kan bli. Mm. Men var ärlig med vad det egentligen man vill. Mm. Jag känner igen det där och jag tycker att det är precis så när det gäller många frågor, inte bara den här, att jag inte respekterar, men jag har lättare att ta en debatt med människor som är ärlig om det har ju du själv gjort. Du har bjudit in sådana människor till podden som jag misstänker att du inte alls håller med. Mm. Men du respekterar dem ändå för att de står för sina åsikter. Absolut. Och vi alla tre tror jag har stött på sådana här människor som är raka motsatsen. Vi vet att de finns sådana som säger en sak och sen är de precis tvärtom privat. Mm. Eller man vet att de gör tvärtom i det fördolda. Och gömmer sig bakom en slags godhetsfasad. Och det där får jag svårare och svårare att stå ut med. Och det här är ett praktiskt exempel på det. Och att man använder, de olika sidorna använder de här tjejerna i burkini eller inte till sina egna syften. Och båda sidorna skiter fullständigt i den situationen. På samma sätt som delar av vänstern fullständigt skiter i de här flickorna i förorten. Som är utsatta för hedersförtryck. Varför de inte pratar om det? För de vill ju ha sina röster därifrån och så vidare. På samma sätt skiter delar av SD de här flickorna också. Mm. Men använder det för att delar av vänstern inte pratar om det. Det blir en Kanye West igen.
Eller? På vilket sätt då? Nej, men att båda sidor använder som slagträ en person eller en grupp för politiska och polariserande syften. Så hela den här Burkini Stadium-grejen, det blir två sidor. Den ena är att det här är en islamistdräkt som förtrycker kvinnor. Alltså nästan en föreställning om att Stadium varannan månad tar emot en jätteleverans från talibanerna i Afghanistan och IS i Syrien och Al-Qaida i världen, där de kommer med så här burkini-dräkt. Så här. Det här har vi designat i Afghanistans grottor för små flickor i Europa. Ah, inte riktigt. Och den andra sidan, det här är skitbra, liksom. Det här ska vi köra på. Men nyanserna försvinner. Och så här, jag menar ju att det här är ett steg mot integration, men att Stadium går ut och kallar dräkten för en modesty dräkt, det är jag helt emot. Okay. För det säger indirekt att de som inte har på sig dräkten, de är liksom Och det är det man undrar, att det inte finns någon på Stadiums PR-avdelning som bara vänta, det här kanske blir fel. Och det händer ju hela tiden att företag tjongar ut produkter som de får dra tillbaka numera för att någon blir förbannad eller talar om för dem att det här kan det finnas ett dolt budskap i. Det var de här barnkläderna med något som såg ut som en judestjärna på som var också för ett tag sedan som H&M hade eller någonting. Det är sånt jävla hjärnsläpp. Vad är det för människor som sitter och bara släpper igenom sånt här utan någon diskussion? Eller också har de en diskussion, det vet ju inte vi. Jag är lite mer cynisk. De vill tjäna pengar, men det är för att du är marxist. Nu kommer det bara, de vill bara tjäna pengar. Oj, förlåt. Jag tror att de är högst medvetna om att det här kommer att få spinn och är beredda att ta den risken för att de får mer uppmärksamhet. Jag tror att de är mycket, mycket smartare på marknadsavdelningarna än vad vi tror. Och gillar och med en viss riskbenägenhet ge sig in i det här för att få liksom PR. Då tänker jag på, jag kommer ihåg när Folkpartiet bytte till Liberalerna. Den här kuken. Precis, när den liksom, det var verkligen, den stod ju absolut upp sådär. Och alla bara, åh vad dumma och korkade de här. Fast om man ska byta ett namn från Folkpartiet till Liberalerna, de visste exakt vad de håller på med. Nej, det tror inte jag. Tror inte det? Nej, jag tror att de är helt jävla dumma i huvudet.